Bra diskussion. Eller Heder kanske bara tar helt andra vägar. Känner du ut på Tunis? Sofa? Nej, det är ju... Tunis is my middle name. Ja, då kör vi. Yeah. Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna till ett avsnitt av Ultimate Guitar Gear eh, Podcast. Ja. Jag heter Ulf Edelön. Och jag heter Fredrik Engemar. Ja, Fredrik. Och nu eh, trycker jag på räck här. Ja. Eh, ett ämne som vi har diskuterat eh, för att det liksom känns lite aktuellt för oss, eller i alla fall för mig. Mm, mm. Och Vi vet inte riktigt vad, vad vi skulle kalla det. Så att vi får se vad vi själva döpte till när ni nu lyssnar på det. Ja, precis. Vi vet inte riktigt Nej. någonting här faktiskt. Nej, men det handlar liksom om köp och sälj. Vi har haft det här med köp och sälj-guide, liksom vad man ska tänka på när man köper en gitarr. Men det här, är, det här blev något större. Vi ska gå in på lite grann, är det liksom, handlar det om kontym när man handlar och köper? Eller mm. handlar det om fenomenet just nu med marknaden? Är det, är det vintage eller vintage specifikt eller är det allmänt hit mm. Eller är det helt enkelt den här att man känner sig att man är liksom får göra lite vad man vill för att man är på internet? Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, ja, det, det finns många, många vinklar på det. Och det kan bli stort, stora tankar här också. Ja. Mm. Nej, men det har slagit mig lite grann på sista tiden. Jag har varit ute och letat lite grann efter en gitarr. Mm. Och det kan ju passa på att adressera här. Jag letar mm. efter en, en 50-tals Gibson Les Paul Goldtop. Mm. Conversion då heter det. Mm -hmm. Och innan folk började skrika ute, men då kostar ju 7 800 000. Mm. Ja, de är jättedyra. Mm. Men Conversions är inte lika dyra. Och när du snackar Conversion, då säger att du kanske liksom... De har fräst i den. Ja, de har fräst i, Man i fixar den. Man har fixat häls, halsvinkeln. Ja. Det, kan, äh, ja, det är liksom lite pillat med dem. Ja. Och då sjunker ju priset drastiskt. Oftast 52 eller 53 som är ditsatta så. Halsreset för att fixa vinkeln Ja, och precis. Och ja. sist jag kollade på mitt bankkonto så är jag fortfarande inte miljonär. Nej, nej. Och har inte råd med en sån här gitarr egentligen. Men likt som folk gör ibland såna här lägenhetskarriärer kallas det ju. Mm. Man kanske får köpa, hyresrätten blir en bostadsrätt och så byter man ettan mot en tvåa och så börjar man hålla på sådär. Mm. Eh, lite så är det i gitarrvärlden också om mm. man är så om och kring sig som vi är ibland. Mm. Så att jag sitter ju på en gitarr som har mycket pengar i sig. Mm. Men jag har ju inte köpt den för det för att jag har liksom, jag har inte slantat upp det på en gång utan det Nej. är hårt jobb genom 20 år. Det är en gitarr-köp och sälj-karriär som har liksom med då det ökande värdet, precis som lägenheter, har fört med sig att du har Ja, samlat på det lite ja, men Jag har, kommit, mm. jag har, en, en, jag har en, en någonting som kan göra att jag kan titta på saker på den här nivån. Mm. Och Jag fattar att det jag har lagt ut inte är gratis. Mm. Men det som förekom det här avsnittet är så här att ja, det har varit väldigt många som har varit väldigt noga med att tala om det för mig också. Mm. Mm. Okej. Okay. Att det där är ju alldeles för dyrt. Mm. Eh, ja, det är det har ni rätt i. Ja, det har ni rätt i. Men fenomenet som jag skulle vilja prata om lite bland annat. Vi har massa grejer som jag tupper. Mm. Det är liksom när jag ser när folk lägger in annonser på internet och framförallt. För det är ju där, jag vet inte annars var man ska se dem. Nej, allt, är, allt har ju flyttat mm. ut dit. Det finns ja. väl inte någon pappersannonsering som är något, värt någonting nu för tiden. Nej, men precis. Mm. Men då är det ju så att eh, folk är väldigt eh, noga med att upplysa. Om vad saker och ting kostar. Mm. Även om de inte har det som man efterfrågar. Att, vi tar köpesannonser till exempel. Mm. Om jag sätter upp en köpesannons. Mm. Då är det alltid några som går in och kommenterar grejer. Ja, det där kostar ju sådär mycket. Eller, eller, eller de där är jättedyra. Eller de där det är ingenting att ha. Eller, förstår mm. Mm. Och, också. Det är en kategori människor. Mm. Och jag förstår inte riktigt vad det tillför. Liksom. Nej. Eh, för att det som personen då, eh, eller jag i, här, i det här fallet, mm. eh, jag efterlyser ju att jag skulle hemskt gärna vilja köpa något sånt här i någon som har en kontakt. Mm. Eh, vad, vinner jag, så, eller vad vinner en person som går in och säger att, eh, att det där kostar 700 000? Mm. Jag förstår inte riktigt vad det tillför. Är, mm. är om någon då råkar ha en och sälja så ska de säga oj, nej, den där är ju värd 700 alltså, liksom, Eller vad, vad vill man få ut av det? Eller? Ja. Jag tror att det beror på att, att, att det här med att eh, annonser är ju en annons. Du mm. vill köpa eller sälja någonting mm. specifikt. Och, men vårt, vårt internet och sociala mediebeteende gör ju att vi väldigt ofta tycker oss ha rätt eller har skaffat oss ett beteende där vi kommenterar saker. Mm. Alltså hela, hela sociala medier handlar ju om att lajka, att tycka, säga mm. någonting. Och det beteendet blöder ju in i köp Ja, men det, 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 det är väl så. Och jag ska också mm. säga att eh, eh, nu fokuserar jag lite grann berättelsen här på de negativa upplevelserna. Mm. Jag har också fått fantastiskt mycket bra lead såklart. Och det tror jag mm. många som lägger in annonser får också. Folk mm. som hör av sig. och och, och men jag förstår inte riktigt det här när man nästan medvetet går in för att förstöra för den personen som vill köpa någonting. Mm. Eller det bästa av allt tycker jag, när du lägger upp en köpesannons mm. och sen går någon in och säger Ja, jag letar också efter en sån här. Exakt. <laughs> <laughs> och det, är, liksom den det här, är också fin. Ja, men liksom det här med att, ja, men överhuvudtaget kommentera saker och ting som antingen är eh, alltså ovidkommande ja. alternativt liksom informerar dig om någonting som du inte behöver information om. Mm. Eller i värsta fall helt enkelt konkurrerar ja. med det som du letar efter. Ja, precis. Mm. Eh, det, det tycker inte jag är schysst. Om vi ska prata så här. Det skulle, avsnittet kanske skulle heta Kutym på köp och sälj ja. eller någonting. Ja. Nej, men alltså, och en annan kategori eh, är ju också det här med att eh, en sån där hade jag på 70-talet. Mm. Eh, och sen så kommer det en miljard bilder. Jättekul att se. Mm. men det det hjälper inte mig i det här. Nej. <laughs> och, och jag satte ju, just den här specifika annonsen, då, satte jag även ut internationellt. Då då. Mm. Eh, och eh, jag har haft tre dygn av eh, tusentals meddelande. Mm. Där eh, nio av tio handlar om att eh, en sån där hade jag, den här har jag, det här är min samling, hit, hit, hit. Mm. Ja, och standardsvaret är, ja, ska du sälja? Mm. Nej, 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 nej. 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 Men varför? Mm. Mm. Jätteroligt. Och jag, det här är också lite tveget För att mm. Jag har ju träffat väldigt mycket härliga människor genom åren. På mm. grund av det här. Mm. Mm. Men det var inte, liksom, syftet är att man, jag lägger ut en annons att jag vill köpa. Mm. Och det är också en grej. Det finns väldigt då, dåligt med köpesforum tycker jag. Ja. Bara säljes. Ja. Men att... Du, du kan inte ens lägga alltså nu är vi på fejan, så... Nej, man måste fejka liksom ja, att man... Då ska man skriva med stora bokstäver, köpes. För ja. du kan inte fylla i att du ska köpa, du måste sälja. Ja. Och sen när du har, har då hittat det här som du har letat efter, så ska du då liksom... Och då ska du svara på, hur har du sålt den här varan? Nej, men jag har inte sålt, jag har nej, köpt något. Nej, precis. Ja. Jag får, jag, vi får bygga en sån helt enkelt. Ja. Ultimate Guitar Gear, köpes-sidan. Köpes. <laughs> uh, nu springer alla och kodar här och gör det. Glöm inte var ni fick det ifrån. <laughs> uh, nej, men alltså... Ja, det, det där just det där med, framförallt då på köpesannonser, ska vara noga med det att säga det igen då, nu, nu pratar jag om köpesannonser. För mm. att när det kommer till säljsannonser så kan vi hoppa på sen, det, mm. det är ett annat fenomen. Men, men att det är väldigt mycket sådär, eh, titta vad jag har, eh, och vem tror du att du är som har råd med det där, eller det där är inget bra, eller sådär saker. Och jag förstår inte vad det tillför. Liksom. Och det är nog så att, att folk, när vi sitter, och jag tror att det har speciellt om du sitter på Facebook, där allt går ut på att interagera, så har du någon, så, så lägger du ut en köpesannons, och sen så reagerar folk ungefär som du skulle ha lagt in en, en en post på din vanliga sida. Mm. Att det här handlar om att prata om saker och ting. Det, det triggar folk och sen skriver man någonting. Jo, absolut. Ut utan att tänka på att kanske att det här, jag tror inte folk Jag, jag tror ju gott om folk, inte. så jag tror inte mm. att man gör det medvetet att man vill förstöra. Nej, nej, för nej, någon, nej. Det tror jag inte. Mm. Så det, det, det hoppas jag inte ja. att ni tror att jag tycker. Utan, men man, får också, man får kanske får tänka till att det där kan ju också leda till att att det inte blir någon mm. affär eller att någon får för sig att oj, oj, den är värd jättemycket eller den är skitdålig. Det mm. kan ju göra folk men det, ja Men det som du säger också, liksom att det, det, det som vi kanske undgör oss lite grann över nu också, är också precis som du var inne på, det är den fantastiska positiva sidan. Därför att jag menar, man, man kom, får kontakt med folk och man connectar med folk som man kanske inte hade connectat med. Om inte den här möjligheten med interaktion hade funnits. Absolut. Menar, sätter du upp en köpesannons på gamla tiden på gula sidor så är det, ja, då får du ju en väldigt bra riktning på det. Mm. Och eh, Folk tar ju inte upp telefonen och ringer till dig och säger att men det här är ju, vad vem tror du att du är? Utan att folk kan göra det här beror ju på det här sättet att interagera och att det är lätt att interagera. Ja. Och, och Ja. Även om man skulle tycka att folk borde kunna förstå saker och ting så är det också att jag tror att man får... Jag upplever att det här kommer inte bli bättre. Att den här kommer, det är så det är på något ja. sätt. Och jag tror man måste förhålla sig till det. På något men lite sätt. tips och tricks då från, mm. för att göra det liksom lättare och sånt. Mm. Det kommer kanske komma ännu mer kommentarer. Då. Nej, men det är att man mm. liksom... Köpesannonser är ju svårt för man vill inte kanske inte... Alla vill ju göra ett bra klipp, så är det ju. Mm. Det fattar man ju också. Men om man lägger ut en köpesannons så kan man ju underlätta genom att specificera vad man vill ha, till mm. exempel. Mm. I detalj. Mm. Det kommer ändå komma svar som inte lever upp på det. Mm. Så är det. Men också vad man är villig att betala. Mm. För att nu som i det här fallet då, med, med just den här nonsen som jag la upp. Som hade med 50-tals-Gibson eh, att göra. Mm. Så är det liksom... Ja, men det är ju fantasipriser som sagt var. Det, mm. det är inte det jag var ute efter de exen. Mm. Eh, vilket jag tyckte att jag hade varit väldigt tydlig med i annonsen. Mm. Men eh, inte tillräckligt tydlig. Så att jag har ju fått erbjudande om fantastiska gitarrer. Mm. Men, men det var inte det. det. Hade jag pengarna så hade jag inte köpt en sån där gitarr ändå. Men förstår mm. du jag menar? Var, ja. Man kan ju säga så här. Ja, men, jag letar efter en sån här och jag har 50 000 kronor. Men det, det gör man ju inte, men man borde göra så. Ja. Det du säger nu det är också att, att som sagt, det har ju inte bara med att, att, att man ställer krav på de som svarar och läser. Utan du måste ställa krav på dig själv som, som, ja, som skickar information. Hur tydlig är jag i vad jag vill ha eller vad jag ska mm. sälja? Det gäller säljesannonser också, tycker jag. I allra högsta grad. Men att, att, att man kanske inte utgår ifrån. Man, man tänker att det här är tydligt, men man läser inte noga. Man kanske skulle låta någon annan läsa. Förstår du vad jag menar med den här annonsen? Mm. Och då liksom bli ännu tydligare. Precis. För att för att då alltså att slippa allt det här som då kommer med av otydlighet. Mm. Mm. Men låt säga då att eh, någon har sett min... An oh, oh, jag, jag tänker bara, jag bara ser framför mig kommentarerna. Om man skulle lägga in en sån annons som jag gjorde och skriva mm. så här. Max 100 000. <laughs> då skulle man ju få... Är du dum i huvudet? Du huvud, du huvud. ja, ja. Men eh, ni ska veta att de finns där ute. Mm. Eh, och då kommer vi till nästa grej. Det här med, om man ser en köpesannons. Mm. Eh, och man kanske inte har tänkt att sälja. Men man går ändå så här. Men det var lite intressant. Det står ju bara där. Då liksom. går man mm. in och gör man en... Folk kanske googlar idag. Mm. Och då stöter de ju på en massa priser. Mm. Eh, där ute. Och då kanske man tror att gitarren kostar så mycket. Eller är värd så mycket. Mm. Om vi tittar på vintageinstrument då kanske också. Mm. Eller andra också. Mm. Eh, och då ska jag berätta en hemlighet. <laughs> Att priserna som står på de flesta instrumenten är inte samma pris som de har sålts för. Nej. Nej. Och, och, och det är ju sån en sida som säger Reverb jättebra. För det står ju liksom, dels kan man då surfa ut på annonser och titta vad folk begär. Man kan också kolla på What? sold items. Exakt, men då måste okay. du ha ett konto där. ja mm. Och Men det, alltså det där är också en grej att, att oavsett om du ska köpa eller sälja, om du ska skaffa en bild av vad man kan ta. Och det gäller inte bara dyra vintageinstrument, det gäller pedaler och allting sånt. Så är ju till exempel Verb och skaffat konto ett jättebra verktyg. För det kan du se också statistik över sålda. Verkligen, produkter. verkligen. Och folk rejvar ju ganska mycket om att reverb är så jävla dyrt och de tar så avgift hit och dit. Så det sker ju många många business vid sidan om Reverb mm. Och jag är en av dem som själv har kommit i kontakt med produkter på Reverb och sen har jag liksom lyckats lokalisera Personen som har lagt upp det och köpt ja. direkt istället. Ja. Det är inte riktigt så man ska göra, men jag känner att jag själv har gjort det. Ja. Men, det jag har ju aldrig då har jag ju aldrig betalt reverb priset mm. och Det är det jag menar, det är, mm. det är en lite missvisande riktbild. Mm. Plus, att, vilket är en jättebra brygga till det här med säljannonser, jag bestämmer ju själv vad jag vill ha för den. Mm. Om det är ingen som vill köpa den, så köp den inte. Ja, men det, är intressant. det är ganska enkelt. Ja, men det är jätteintressant. För menar, det är väldigt ofta som, som, man, eller som man har lagt ut en annons, eller folk har lagt ut en annons, där man ligger ganska högt av olika skäl. Man kanske vill ha det, eller man tror man kan få, eller så är det bara en provokation. Ja. Whatever. Ja, eller det här är liksom där, om jag får det här så släpper jag. Precis. Den. Man kan lägga ut ett högt pris av olika skäl. Och sen finns det alltid folk då som, som blir provocerade av det här höga priset. Och sen som i e annonserna säger att men det här är inte rimligt, det här är alldeles för dyrt, och allting sånt. Men det är lite grann så här att man, alltså, saker och ting kostar. Alltså, om man vill köpa det, eller om man vill sälja det, så, så sätter man ett pris som får det sålt. Ja. Och ja, ligger man för högt och vill sälja ja, då får man gå ner i pris. Men, men, men det, det, det reglerar sig själv. På något ja, sätt. men precis. Och jag, jag tycker inte att det är okej okay att folk går in och säger att det där är för dyrt och hit och dit. Jag, jag tycker inte man gör så. Jag skulle aldrig göra så. Jag tycker Nej. inte att det är kutym, helt Nej. enkelt. Utan, den här personen har bestämt att jag vill ha det här för min mitt instrument eller mm. min pedal eller vad det är. Och det är upp till den som köper att betala det eller inte. Mm. För sen så är det också så här att eh, det finns ju en hel värld där ute med saker som många inte för, vet om och förstår sig på. Och jag är en av dem till exempel. Mm. Eh, jag tittar på den här som jag har sagt. Mm. Youtube-kanal som jag kan rekommendera. Han håller ju på med moderna, alltså moderna, det vill säga åt Framåt. Modern vintage. Modern vintage, ja precis. Mm, mm. Men framförallt collectibles då. Och de gitarrerna han går igenom där, han går igenom en gitarr om dagen, ibland flera. Mm. Det, det är liksom så här, hade jag sett den där gibson gitaren swisha förbi på blocket, mm. jag, jag, hade all, det är inte, jag hade aldrig klickat på den för det första, Nej. Eh, men jag hade aldrig heller vetat att det är en, liksom en Limiterad serie som för samlare som har samma ränder fast i andra färger. Vill ha den där och vill betala hur mycket som helst. Mm. För det är ju så. Det finns alltid någon som vill ha eller saknas i samlingen eller, eller sådana ja. saker. Jo, alltså det, det jag har svårt att förstå är att man kan bli personligt <hör> förolämpad av att någon har lagt ut en produkt med ett väldigt högt pris. Att man reagerar i den annonsen på att du det här är alldeles för mycket pengar. Jag tycker att man gör inte det. Nej, inte. precis. <laughs> ser, för det, tillf vi. det tillför inte någonting och det, det, det förstör mer. Vi som det. lyssnar kan väl sluta göra det. Ja. <laughs> eh, göra den tjänsten till, till varandra. Mm. Men, eh, när är det okej okay att eh, kommentera? Och Det där är en fråga, bra fråga. Jag tycker att Alltså ja. Det är väl alltid okej okay att säga vad fin och vad ja, alltså, ex... ful, det får du väl säga. Men inte ge sig på priset. Men vad mm. är det man ska kommentera? Jag har en aning om vad jag tycker. Jag tycker att alltså, om, om det är en uppenbar köpes eller säljesannons och du vill kommentera någonting så tycker jag att det här glada tillrop. Åh, oh, vad snygg. Skitsnygg. Eh, till mig Jag hade en sån, saknade den, men oj vad snygg. Lycka till. Good luck with the sale. Mm. ja Eller... Ja, lycka till med att hitta en sånt liksom. Ja fast det där, just mm. den där. Mm. Det där är nog den värsta kommentaren. Alltså Skriver den... skriv någon lycka till. Mm. Det, det blir ju väldigt negativt. Jo men fast det varken förstör eller tillför någonting. men att du kanske hamnar längre upp. Att någon har svarat det så att det hamnar längre upp i någon. Bero, jo jo jo, bero, jo, fast det är ja. ingen bra kommentar. Nej okej okej. Jag tänkte mm. mer liksom så här. Det jag var ute efter lite grann, mm. jag hjälper och dig lite. Mm. Det är liksom när någon, eh, omedvetet oftast kanske, mm. eh, har skrivit fel om det som säljs. Ja. Eller okay, har totalt ja. fel uppfattning om, så här, man, liksom, säljas en helt original Les Paul och så ser man att nej, men det är någon som har satt single på den. Det är liksom, mm. eh, Fast, ja. Ja, men ja. Eh, visst, då kan man ju liksom... Eh, jag kanske nej, jag skulle inte bry mig om, om jag var intresserad av den så skulle jag ju PMa den personen. Jag skulle inte skriva öppet. Mm. Jag skulle fråga, men liksom, hur tänker man här? men och, och, Om saker och ting är, är ja, men om det är en fake det har jag ju sett och det tycker mm. jag är bra. Det uppmanar jag alla till, att anmä anmäla alla gitarrer där någon försöker sälja något fake mm. Men då måste ni också veta att, att det är det. Ja. Nej, men för du, för här, liksom. ja, För nu är vi inne på en gråzon här. Nu snackar de om att ge sig in i en köpes eller säljesannons eh, och tycka någonting om produkten. Eh, och du menar, om jag har förstått det rätt, så menar du om det är någonting som är fel eller till och med så att någon försöker lura någon eller att det är, den här, det är någonting som inte är 100% och du ser det tydligen, då är det, har du rätt att gå in och mecka med en annons. Är det så du tänker? Oh, för... fasken det här är svårt. Ja, ja, nej, att, jag, jag, menar, jag tycker så, som... du inte att du ska göra det, men samtidigt så mm. någon form av... Nej, det där är, det jag säger, det här är svårt. Ja, för att då är du inne lite grann på det du själv ondgjorde förut, att folk inom mecka med Ja, annons. men om någon skriver så här, ja men Goldtop Les Paul med paffar från 60, och så mm. säger jag så här, det där är inte paffar, det där är T-tops mm. med värda en bråkdel. Mm. Väldigt bra dem också. Men, ja. eller det, vänta, det står Demarsio på dem. Ja, liksom. precis. Det är inte original. Ja. Men kanske du så Det kanske sälj... inte jag är intresserad av, dem. då kan jag låta det vara. Ja. Eller så... För, att du, du, för då kommer du som, som icke involverad hela, på, påpeka detta. Och då är du som, som säljesannonsen. Men kan jag skriva då till mm. exempel, superfin gura. Mm. Eh, D dubbelkolla myckarna för det ser ut som de är demarsio mm. och inte paffar. Mm. Liksom. Mm. Lycka till med försäljningen eller någonting. Mm. Ja, <laughs> det är ja, ett begränsfall, ja. eller ja, men, jag, jag, nej, men Jag håller med dig, för att jag menar, Det är där den här sociala aspekten kommer in. Den som du först ondgjorde över. Att ja, ja, ah, det här är ja, ja. dåligt. Du är den, den... Ja, men konstruktivt måste det väl ändå vara bra? Ja, men det kan ju vara destruktivt. Alltså, om du går ut med en gura du tror att den här är värd 200 000 för att den du har köpt den och har sagt det här och det här. Och så lägger du upp bilder och så kommer du in och säger att ah, men det här är ju T-tops eller det här är omlackat. Mm. Och, sånting. Mm. och helt plötsligt så har du det blir så, så att, och det, jag håller med dig om att det, må, det, det, jag tycker att det är rätt att göra det. För då informerar du presumtiva köpare om att det här är inte är värt 200 000, det är värt 100 000 eller vad det nu är. För någonting. Ja. Men samtidigt så, så pangar ju bubblan för den som har lagt ut eh, säljesannonsen. Det är sant. Och, och då, jag tycker att det är rätt. Jag, tror, jag tycker att det är rätt att använda sociala medier där det är bra till. Nämligen att prata om saker och ting och vädra saker och ting. Men, men, och hindra kanske någon från att köpa någonting som är fel. Och informera den som säljer någonting som är fel. Men den får det här i knät. Den ja. ser sin 200 000 kronors investering förminska till 100. Mm. Och då kan man tycka, ja men fair enough, att det borde den kollen borde du ha haft från början när du köpte instrumentet. Du ska inte föra det vidare, felet som du gjorde när du köpte det, till andra som du vill sälja till. Mm. Så att jag tycker att det är en uppenbar... För som, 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 om du har lagt ut annonsen kommer du säkert bli skitförbaskat och frustrerad. Men du rättar till ett fel som var från början. Ja. Men, men, men som säljare skulle kunna ha sagt vad gör du i min annons? Jag, jag vill sälja den här för 200 000. Det ska inte du lägga dig i. Nej. För, för, då, för att det var ju det du sa från början. Ja, absolut. Mm. Ja, men det här, jag, jag säger ju, det här mm. är svårt. Jag mm. bara delar med mig av, av känslan av och det som jag har upplevt. Men en annan grej är också det här med att om man då, vintage som är väldigt speciellt såklart. Mm. Och jag börjar känna precis som jag sa När vi spelade in där att Jag ska inte hålla på med det där. Det är, det är inte värt det. Du har dykt i det här med huvudet först och sen så jo, men känner du alltså, att det här är inte... I, I det här fallet så, ja men jag letar efter en gitarr då som betingar ett högt värde, ja, jag har en gitarr med högt värde som jag tänkt att jag skulle kunna använda för att få tag på en sån här annan. Att byta med helt enkelt. Ja. ja, och då pratar vi om instrument som är modifierade eller lagade eller sådana mm. saker. Ja. Som är då, så kallade players. Ja, men så kallade ja. players precis. Mm. Som är då, ja men då betingar ett betydligt lägre halva priset, ibland till och med en tredjedel av priset. Mm. Men då är också så här roligt att när man då blir kontaktad av någon som bara, ja men jag har den här, liksom. då har de kollat på reverb, den, jag vill ha 400 000 för den, okej okay, men vill du byta min? Ja men du får 10 000, du får 10 000 för den. Men vänta, hur, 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 hur har du kommit fram till det? Då, liksom? ja. Att då? Den här som ska kosta så lite och den ska kosta så mycket. Ja, men Det är det klassiska, som vi sa innan här, att måttstocken för att sälja någonting är en helt annan måttstock än att köpa någonting. Ja, men verkligen, och men, det, här, har så, köker... det har blivit så tydligt nu när jag har suttit i den här diskussionen. Med de här, liksom mm, så här. Mm. Ja, men den där är, den är värd 200 000. Ja, men jag, vill ha, jag vill ha 300, säger den personen. Så här. Ja, men den är inte värd 300. Kolla, här, fick, och jag är sån här också som på ett fint sätt förklarar hur jag tänker. Att, mm. ja, men den är lagade halsen. Det är liksom 50% bort. Mm. Det är bara att titta på hur marknaden ser ut. Mm. Här är säljdata för de här, hit och dit. Vi kan lägga på lite för att den är cool och hit och dit. Men mm. nej, vi hamnar, så här, så här argument liksom. Mm. Men, och då bara, nej, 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 den är värd mycket, mycket mer. Ja, ja mm. så, du vill ha mer. Det, mm. Jag accepterar det, respekterar det. <laughs> mm. eh, men den är inte värd mer. Men jag, du vill ha det, så att det är lugnt. Mm. Liksom, hit och dit. Mm. Ja, alltså, men, ja. Digitar, mm. ja, men det är gitarr. Ja, men jag vill ha 200 fram Ja, nej, men du får 120. Bara, aha, vad begrundar du det på? Ja. <laughs> och då kommer den med samma argument. Och, alltså, det vad, bara... Fast svårt Jo, men, jag, jag tycker det är intressant det här för att Ja, det är svårt att säga. Man kan ju kolla på pris, prisguider och sånt där. Att, ja, det, det är ungefär vad marknaden värderar någonting. Men jag tror att man hamnar i att jag tycker den här är värd. Och man kan tycka att man har på fötterna utifrån massa olika, inom objektiva källor. Yes. Men man slutar i att okej, okay, den här är värd, den här vill jag betala, det här för. Det är den värd för mig. Mm. Och jag värderar det här så där Och eh, Alltså, men det är ju så att du vill ju sälja någonting, du vill ha för ute, du vill köpa någonting, så vill du betala lite. Alltså det är den psykologin som krockar här. Ja. Och ska man göra ett byte så får man kanske gå halva vägen. Jag menar, Ska du byta någonting som är liknande så måste du tänka att så du värderar upp din säljesgrej så måste du också värdera upp någonting som du ska byta med. För att inte det ska bli helt fel. För annars kommer du aldrig kunna göra några nej, dealar. Nej. Nej, men den vintersmarknaden mm. är ju väldigt speciell. och det är mycket... Det är en djungel där ute just nu. Och en extra mm. djungel. Och det här var lite intressant. Jag skickade ju en video till, till dig och Fölster om mm. det här med George Groon yes. Som har Groons Guitars. Då, en institution, skulle man kunna ja. säga, i Nashville. En, yes. en herre som är 80 plus nu, som är Alltså den kunskapen han har skulle mm. man ju bara vilja ladda den, ner till en disk Den resan han har gjort under hela vintersvågen, Han ja, var men, en av de första. Liksom. Verkligen. Men mm. han... Då är då Tom Bukovak där. Och det här kan ni hitta på Tom Bukovaks YouTube-kanal. där och pratar om så här. Men alla snackar om den här bubblan nu som har hänt under covid. Mm. Alla började köpa instrument helt plötsligt hit och dit. Och, och det är en grej som har med kriser att göra, det är mm. att vi oftast går back to basic, det är så att man, i konsum, konsum, konsumenthandeln ska man titta till exempel att Traditionella produkter säljer mycket, mycket mer under kriser. Mm. Folk köper läsk med socker istället för sockerfritt. Och man köper så här <laughs> ja. klassiska varumärken. Mm. Det, är någonting, mm. liksom, det, det kan man lita på. Liksom. Back to basic när liksom det börjar brinna utomlands. Ja, men precis. Utomlands. Och det, Utomhus. Exakt. Mm. Och det, det återspeglas ju också så självklart i gitarrbranschen. Mm. Man köper Gibson och Fender. Hit och dit. Så det, mm. det har ekat tomt i gitarraffärerna under pandemin. Men nu... När pandemin då började lägga sig lite grann så har man tittat på det där med lite nyktrare ögon. Mm. För det var ju lite... Vad, vad säger man när det är krigstillstånd? Vad säger man? Det brukar stå där i form av... Varför glömmer vi alltid bort massa ord? Force major. Mm. Ja, just det, ja. Force major. Mm. Eh, jo, men då... då Groon i alla fall då. Som sitter inne på data genom att han säljer. Han, mm. han gör ju här. Han mm. säger så här. Det är ingen covid-bubbla- mm. Det är en bubbla, säger han, men kanske mer en ny våg. Mm. och Det intressanta är att han säger att eh, det är inte är för att det har varit covid, utan det är för att nu har vi helt plötsligt tre stycken generationer som är ute på marknaden. Om mm. man pratar om baby boomers, då, som vill, ja, nu, alltså nu snackar jag vintage framför allt. Ja. Baby boomers som är födda 46 då, eller senare. De, alltså de unga babyboomers, det vill säga som mina föräldrar som är födda på 50-talet. Mm. De handlar gitarrer, mm. eftersom det är deras liksom, de har vuxit upp med rock'n'roll och hit och dit. Mm. Men också deras barn då, som du och jag. Mm. Vi handlar det mm. men också de som har då äldre barn än vad vi har. Mm. Eh, handlar också. Så att det är tre generationer av gitarrister som är ute och letar mm. på de här marknaderna just nu. Mm. Och dessutom så är det fem gånger mer kvinnor än vad det har varit tidigare. Ja, just det. Som är jätteroligt. Jätte det är fantastiskt roligt att höra. Och, och sen har man ju märkt också att det är också en liten skift mot mycket akustiskt. Jag tror att många kvinnor köper för jag för mig i alla fall akustiska instrument. Ja, men det, jag tror också jag tror inte, jag tror att det är en man-grej också. Att det mm. det är, har också det här med back to basic. Liksom man har framförallt baby-boomers att de börjar köpa fina Martin-gitarrer och, mm. och sådana grejer. Och det är intressant, för det här går ju stickis där- mot min spaning som kanske visar sig vara fel. då. För jag har, har ju varit inne på det här med att när då baby boomers då börjar bli pensionärer och eh, börjar sälja av sina instrument och till och med dö av, mm. så kommer, finns det ingen underbyggnad. Att För alla som är yngre har inte det liksom intresset för den typen av musik eller den typen av instrument. Men det, det Grun säger är ju att det faktiskt är så. Och det kan ju faktiskt vara så att det är så mycket mer människor på jorden nu än vad det var förut. Så att, att det kanske är procentuellt sett färre som är intresserade av det. Men mängden människor har ökat. Ja, och det mm. finns också väldigt mycket pengar i världen. Ja, precis. Det är ju det. Och mm. han drar ju en parallell konstvärlden. Man ser exakt samma grej där. Mm. Exakt samma grej i antikvitetsvärlden. Mm. Ja, det, det finns mycket pengar nu och mm. det finns många målgrupper. Ja, helt enkelt. Och mängden människor får man inte glömma. Liksom, att Det är så mycket mer människor på jorden nu än vad det var när den mm. här vintagebågen drog igång. Och det mm. driver upp priserna. så att mm. vinterspriserna har ju mer eller mindre dubblats det senaste året. Bara, ja. Nästan. Det har gått upp sjuk, sjukt mycket. Och då är det ju också så här, eftersom vintersinstrument, eftersom de är värda så mycket pengar, så, så kommer det också med, med, med ett ansvar över att veta vad man köper. Mm. Eh, och där kan man ju se att, att eh, eh, folk, jag hatar man säger folk, men människor mm. eh, köper kanske för lite för mycket pengar. Det som hände då när, när den här klassiska Forbes-artikeln eh, kom ut, när, mm. när priserna skåsades upp för att det var en massa, inom citationstecken, och kostymgubbar som sprang och köpte på mässorna. Och så visst, och det drog ju handlarna nytta av och kanske sålde en som inte riktigt var original eller lite hopplockad. Ja, men det, det är det, då kommer jag återkoppla till det här med, med annonser som snackar om det här med att, att det finns ett kunskapsövertag för de som har sysslat länge. Och nu snackar vi vinter en gång. Aj, aj, ja. Som gör det att har du koll och vet men min, minsta lilla detalj så vet du om det här är rätt eller inte. Medan den stora majoriteten kanske har, sitter med, på bra pengar, men som inte har den kunskapen. Mm. Och det skapar ju den här, och det kan ju också bidra till att man lägger ut annonser på saker och ting som man har köpt i god tro, men som har blivit lite lurad. Och så försöker man då föra det vidare utan att man vet bättre. Och det, då kommer någon med ett kunskapsövertag in och säger att det här inte stämmer. Mm. Och, det, och det som du säger nu är ju också det här med att det som drog igång den här första bubblan på vinterinstrument var ju att folk som inte hade koll gick in och hade mycket mer pengar än de som fanns i den branschen hade. Vilket gjorde att de köpte grejer som kanske dels inte var schyssta och var de schyssta så betalade de dubbelt så mycket. Ja, men Precis, mm. och, och sen, det som händer då det är ju liksom att eh, om man tänker sig en gitarr då som är helt original, eh, vintage-korrekt med delar och allting. Låt säga mm. att den är värd 600 000. Mm. Säger vi. Eh, de flesta som köper de spelar ju inte gitarr. Och det kan mm. jag också säga att på min annons eh, som jag pratar med så är det Två av hundra som ens har frågat hur spelbar min gitarr ens är. Ja, just det. Mm. det är inte det man är ute efter. Man är ute efter, att är den skruven original eller inte? Mm. Men säg, 600 000. Mm. En gitarr då för 600 000 som har eh, haft av i huvudet. Som kanske har eh, fräst i eller fyllt igen något hål. Eller flyttat något stall och sådana saker. Mm. Är ju egentligen då, enligt om man ska kolla på uträkningen hit. Inte värt mer än 150-200. Mm. Alltså det är så illa det är. Okej. Okay. Ja. Mm. Eh, men då, det som händer nu då, det är ju liksom att de kommer in då och så tittar man så här. Jag vill ha, jag vill ha en sån här och den kostar 600 000. Och så, så har någon då dragit nytta lite grann av det här med att eh, de kostar 600 000. Jag lägger min som egentligen är värd 200 för 400 och så mm. säljs den för 400 Just det. eller 350. Ja. Eh, och då, då är ju allt det här gungning. Yes. Ett, då har ju då någon köpt ett instrument för 350-400 000 som egentligen är värd 200 000. Och mm. den där personen sitter på det där instrumentet. Eh, och så länge den har en och är nöjd med den så är det ju alla mm. glada. Det spelar ingen mm. roll. Kostar den en miljon och du är nöjd med den så ja, det är det ju skitbra. Men när en person ska sälja den sen. Mm. Då där, blir det ju trubbel. Ja, fast å andra sidan om det, om, om det, om det är en annan, alltså bara ett instrument som har sålts för, för mycket. Men om det visar sig att ja, men den gick ju för 350 fast den var 200 och så säljs till för 350 och sen ytterligare för 350 motsvarande. Då är de helt plötsligt värda det. Exakt. Ja. Då har helt enkelt den, den klassiska... Då de har man missat det tåget. <laughs> då, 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 då har marknadsekonomin själv justerat priserna. Ja, men exakt. Och, och som jag, mm. jag var hemma hos en trevlig herre och tittade på en gammal 50-tals Les Paul eh, som var lagad och så där, fixad. Så, så här, men de, de här instrumenten, det, jag brukar säga att det är som radhus. Versus villa. Mm. Där radhusen kommer alltid vara ett prisvärt alternativ till den som vill bo i hus. Mm. Men inte har råd att köpa en fristående villa med stor tomt. Liksom. Mm. Så det här är den här inkörsporten man köper. Man, går från, man bor i lägenhet, man får barn, man känner så att ah, vi vill ha lite mer kunna gå ut och umgås med liksom, mm. låta, lätt med barnen. Man köper ett radhus, insteg och sen så, så kanske man känner att men vi vill inte vill bo så nära någon, vi vill ha villa. Mm. Men radhus är ju likadant också just nu. Mm. Nu har ju det liksom dragit iväg några sjuka priser. Ja, alltså nu har ju liksom radhus blivit så dyrt så att det inte är en steg till villa längre. <laughs> utan det är ett eget idiom. Liksom. Ja, mm. ja. Äh, så det är, mm. det är crazy där ute. Men vad ska vi dra för slutsats av det här då? Köp, sälj, kutym. Jag tycker ju... Ja. Alltså ja. Jag tycker att man ska... Behandla, köp, sälja annonser precis på samma sätt som man själv skulle vilja bli behandlad om man hade den annonsen. Man måste tänka sig för innan man kommenterar någonting. Tillför det här någonting till den här annonsen. För en annons är inte, ett liksom, det är inte ett diskussionsforum, utan det är någon som försöker köpa eller sälja någonting. Så att, tänk, tänk er för innan man postar någonting. Det tycker ja. jag är liksom A och O, liksom att tillföra någonting, hjälpa den här personen. Å andra sidan är det så att någon försöker sälja någonting som är fel, fake eller någonting sånt. Då kan man kanske, jag tycker att, det här är ju gråzon, men jag tycker att då kan man gå in och tycka. Eller bara, eller bara säga att det här ser inte riktigt rätt ut. Ja, men regel med. nummer ett tycker jag är så här, har du den produkten att sälja och vill diskutera det, mm. 100%. Mm. Vill du köpa någonting och mm. diskutera det? 100% mm. Men båda de här diskussionerna rekommenderar jag att göra direktmeddelande istället för att göra öppet och publikt. Ja, för att, men syftet är ju att köpa eller sälja någonting, inte att prata kanske om det. Utan, mm. shit, jag har en sån här, eller vad kul att prata med den här personen om den här. Den har jag inte sett förut. Ja, men då tar man det via Messenger eller någonting mm. Och sen så klyddar man inte i annonsen. Jag vet inte, jag tycker det är lite grann så. Ja, mm. Eller så får man bara lägga ut allting på blocket. <laughs> <Ja>, När <men laughs> man inte kan kommentera. Mm. Nej, men precis. Då måste man skicka ett message. Ja, ja. ja men, mm. vad fan, det har varit så svårt program. Men vad tycker ni? Hörni? Vad tycker ni är okej? Okay? Mm. Eh, dela gärna mer av, av det. Eh, och eh, ja, Nu delar vi med oss lite tankar vi har gått haft på sista tiden i alla fall. Ja. Och ja, men det här kommer kunna liksom röra om mycket känslor och vi vill gärna höra vad ni tycker. Ja, verkligen. Kommentera. Jo, det här får ni kommentera. Det här är ingen ja. köp, så det är så Nej, här men just. Vi går tillbaka till något stabilt här. Vi kör eh, skåningen. Ja, Han stöd. kommer här. Jupp. Yes, yes, yes. Då kör vi. Föreställ er följande scenario. Du vill ta med din superlead till gigget på hembygdsgården i helgen, men du vill gärna undvika att avliva halva publiken. Då skulle en attenuator kunna vara en lösning här. En attenuator, för er som inte är bekanta med det, är en pryl man sätter mellan förstärkaren och högtalaren för att sänka volymen. Jag kom i kontakt med attenuators ganska tidigt i min gitarrkarriär om man kallar det karriär? Ja, det får man. Eh, då jag eh, går igång på old school-förstärkare utan mastervolym. Men jag kan liksom sällan, beroende på vilken förstärkare det är, men sällan kan jag spela dem så som de bör spelas på grund av att de är otroligt högljudda. Och då kommer Natenyature in i bilden för att kapa av lite decibel. Um, ja, men vi hoppar rätt in på de här, hur prylen funkar då helt enkelt. Ja, men det finns två olika varianter kan man säga. Eh, resistiva, eh, ja, resistiva så säger man. Resi ja, <t> <t> och reaktiva, det låg konstigt i munnen på något sätt. Eh, resistiva då. Ja, det, det heter det. Eh, de är ju lite enklare och det är väl det som kom först. Ja, när kom de här egentligen? Kan man tänka sig att de här, jag tänker att liksom behovet för det här kom väl ungefär samtidigt som förstärkarna blev svinstarka. Sent 60-tal, tidigt 70-tal. Och alla kunde väl inte spela klappton starkt och då vill man kanske ha en sån här. Så kan man gissa att det började komma vissa lösningar på 70-talet. Men att det kanske mer blev en grej på, säg 80-talet. Ja, det här kan säkert... Eh, åldermännen i gänget berätta mer om här sen. Ehm, och var vi någonstans? Ja men ehm, precis, två olika varianter. Resistiva, den enklare varianten. Och det är ju någon slags stort motstånd. Ofta då ställbart motstånd, varierat motstånd för att kunna ehm, välja hur mycket dämpning det blir. Och vad som händer då är helt enkelt att förstärkans en signal går in i det här motståndet, ehm, släpper igenom en del och resten blir till värme. Ehm, ja, så är det väl. E enkelt som sagt. Ehm, och det kan funka. Det kan funka. De som kallas då reaktiva, de är lite mer sofistikerade, det är fler komponenter. Och där bygger man dem för att det ska efterlikna hur en förstärkare och en högtalare reagerar med varandra, kan man säga. Och nu, jag försöker minnas här, för det här har jag liksom läst på någon gång, speciellt då när man, när man skulle skaffa tenuators, men jag tror det är så att Eh, impedansen mellan högtalaren och förstärkaren eh, svajar. Alltså, de, eh, den, eh, den, eh, den rör sig när högtalaren rör sig. Och den interaktionen är då viktig för, för sound helt enkelt. Och den interaktionen kan man då få om man har en reaktiv, eh, ja, vissa i alla fall av de reaktiva attenjuerterna. Så att förstärkaren känner att den, att den möter en högtalare snarare än en stabil last då på, på en fast, ett fast omvärde. Ehm, vissa attenuators har också olika tonkontroller, kanske någon liten switch för att få lite mer topp, eller lite mer botten eller kapar helt enkelt. Ehm, och sen är det också det här att, att precis som med högtalare så kan det vara att man behöver matcha attenuators. Med ah, men vad har du för eh, impedans eh, på utgången från förstärkaren. Eh, vissa attenuators har kanske switchar för att kunna ta både eh, förstärkare med 4, 8 eller 16 ohms utgångar. Och, eh, och vissa är kanske bara fast på 8 ohm till exempel. Eller, eller sådär. Så att det måste man hålla koll på. Eh, jag har haft ett gäng olika. Eftersom att jag som sagt, det här har varit någonting som jag har haft användning för. Jag hade Swarts egna, eh, Nightlight heter den. Eh, den hade jag till min Swart, första gången jag hade en, en Swart eh, Atomic Space Tone. Eh, och det är en resistiv. Eh, och den hade fasta lägen, tre eller fyra tror jag om jag minns rätt. Som man liksom hackade mellan, som var olika mängder dämpning då. Den hade också en liten cool funktion med, man kunde slå på en... Signalen gick genom en lampa som skulle ge lite kompression. Jag, jag använde den sällan, men det var lite kul för när man slår på den här, då liksom, när man säger att man drog ett, ett ackord, då liksom lyser lampan upp lite så att spelar man i mörkret så, så, så liksom, så lyste det där i takt med att man spelar, eller man ska säga. Det var, ja, kul de gånger man spelar i mörkret. Den hade också en liten cool grej med någon slags line-out som skickade, alltså så det blev, signalen kunde gå ut i, i samma styrka som, eh, som man, kan, ja, men så man kunde skicka in det i en annan förstärkare. Vilket gör att man kunde göra om sin swart stärkare Eller vilken stärkare man nu vill använda med den här nightlighten. Eh, in i, ja, men så att man kunde skicka signalen in i en annan stärkare. Din förstärkare blev typ en overdrive-pedal som går in i en annan förstärkare. Eh, så där gör ju Nilang till exempel, vet jag. Fast inte med en svårt Han har någon annan slags tapp på sin Tweed-deluxe. Eh, tweed Skitsamma, tillbaks till ämnet. Och en grej till jag bör tillägga här är att attenreaters ofta också, precis som högtalare, ratade på någon slags, menar, hur mycket effekt de kan ta, hur många watt. Jag minns att den här sorten är ju till designad för deras Atomic Space Tone, så jag tror att den här kunde ta upp till, ja men säg typ upp till 30 watt, kunde den palla. Mer än så ska man inte skicka in i den. Jag har haft andra attenreaters som har tagit upp till både 100 och 50 watt finns alla olika varianter. Jag har lånat det för länge sedan en Weber. Weber har varit liksom de som även gör högtalare har varit långt fram i, i spetsen för sådana här länge. Då hade jag en sån här, den de äldre modellerna som var nog resistiva, men hade tomkontroller så att man kunde liksom få tillbaka lite topp och sånt. För det är ju det som kan hända att när man rullar, rullar av en sån här, ut rätt hårt, då kan det vara att man tappar topp. Och då var ju webben smidig, att man kunde liksom flippa en switch och få tillbaka lite topp. Nu, nu för tiden vet jag att webben gör De gör ett tangent som har någon slags, de kallar det för speaker motor tror jag inuti. Alltså det är ju en del av en högtalare. Det är det högtalaren utan konen typ som sitter där inne? Just för att då ja, förstärkaren ska se en högtalare liksom, och jobba mot en högtalare. Det är coolt, de ska vara bra, men jag har inte testat någon av de här ny lite nyare varianterna. Jag har haft masterplant, svenska masterplant. Eh, coola, de är reaktiva och de har också eh, ja, olika komponenter inuti. Det är nog inte, ja, det kanske också är någon sån här speaker motor eller någon slags spol i alla fall för att förstärkaren då ska, ska känna att den möter en högtalare och inte bara ett motstånd. Eh, Tycker det funkar jättebra, lät väldigt bra, lät mycket bättre när man kom ner på lägre volymer. För det ska sägas att när Swarton lät bara bra i de första två dämpningsstegen. Jag tyckte att Masterplanten kunde man vrida ner ganska långt och behålla bra ton. Säljs på This 211 eh, Vet inte om de har någon hemsida faktiskt, det känns lite så anonymt det här företaget. Eh, dock vet jag att han som, eh, han som driver det. Eh, svenskt företag som sagt. Han var ju med på Gitarrgeeks-podden här för några år sedan. Så det kan man leta upp tips på det. Eh, ja eh, Som sagt, eh, det är ju bra med en sån här tenny att kapa lite volym. Men det kanske inte är optimalt att liksom, sänka en 100 watts Marshall ner till sovrumsvolym. Det är nog inte det man ska, ska ha dem till riktigt. Eh, som sagt, jag hade den här Swart nightlighten. Den var bra de två första dämpningsstegen. Sen dog tonen lite, så alltså man tappade väldigt mycket topp. Det kändes lite livlöst. Eh, Masterplanten som sagt bättre. Men det kanske, ja, lite kanske förstärka beroende också. Till exempel hade jag en sån här satellite top atom heter den. 36 watt, 4 el84. Spela fruktansvärt starkt, ganska enkel förstärkare, en volymkontroll, en tonkontroll, väldigt lite komponenter inuti. Spelar svinstarkt, stora transformatorer. Och den behövde jag verkligen en netendry till, så jag hade en sån här Masterplant. Men det kändes som att den stärkan lirade liksom inte så bra ihop med attenuten. Det kändes som att, att man tappar rätt mycket liv redan efter bara lite avrullning. Och så mycket som jag behövde rulla av på den stärkan för att kunna använda den i, i något vettigt sammanhang. Det då, ja, då, då kändes det livlöst och dött. Och det tror jag inte var masterplantens fel, utan det var nog bara att den stärkan gillade inte att jobba in i attenuten. Och sen var det nog också det bara att man fick dämpa så himla mycket. Att det, svårt för någonting att vara kul då. Kul den här satellite-toppen, för den hamnade sen hos Fredde i ett byte, Hegerhammar, eh, podd-Fredde, eh, och eh, han har ju haft massa starkare och han har haft stora starkare och han har såklart haft starkare som har spelat ännu starkare, men det var roligt ändå för att jag tror att det var länge sedan han hade kanske haft det, för att när han fick hem den och skulle spela så var det verkligen så, att, den spelar så sjukt starkt tyckte han också, det gick ju inte liksom. Hur ska man kunna använda det här? I alla fall hemma då. Ja, och Sen är ju såklart en relevant fråga i sammanhanget eftersom att det är ungefär inom samma område. Vad är skillnaden mot en mastervolym då? Ja, tekniskt sett så är det ju massor. Det är ju helt olika grejer. Men såklart applikationen är ju liknande. En stor skillnad är ju att när man använder en atteniorator istället för mastervolym så får slutsteget jobba. På gott och ont såklart. Gott är väl kanske att ja, slutsteget får jobba, då får man kanske lite kompression där man får det här soundet man kanske vill ha från en starkare som jobbar hårt. Eh, å andra sidan så kanske man eh, kör sina slutstegsrör lite för hårt utan att egentligen utnyttja det. Så det är väl två skolor där. Eh, Sen alltså som sagt ska man ner till riktigt låga volymer då är i min erfarenhet i alla fall att mastervolymer funkar bättre än att strypa jättehårt med attenuator. Men det finns massa olika attenjators också så att eh, ja, man ska inte dra alla över en kam och jag har inte testat allt men det är min erfarenhet i alla fall. Just nu så kör jag inga attenuators. Jag har bestämt mig för att eh, köpa starkare och köra starkare med mastervolymer eller som är så pass små att jag faktiskt kan använda dem utan attenuator. Men det är antagligen famous last words på det. Jag har funderat lite på att testa någon slags kombo där, till exempel på min, min Matchless, som ju är en väldigt stark, starkare, men som har en master som gör att den kan tämjas lite. Men att kanske liksom, eh, ja, dra upp mastern en bit, men att kapa lite med att attenuator också. Oh, jag har inte testat. Var sakar sin tid. Jag får väl göra det. Men ni då? Fredrik, Uffe och ni som lyssnar. Använder ni Atengetus? Vilka modeller gillar ni i så fall? Föredrar ni det eller en mastervolym? Uh, Uffe, speciellt där då, eftersom att Uffe har ju börjat använda mastervolymen på sin Marshall och även på sin matchless. För att få lite, liksom, ja, få spräck i starkan istället och vrida ner lite på mastern. Eh, så jag, jag bad honom extra där i och med att han är inne i det här just nu att testa en attenuator istället för eh, mastervolymen. Eller en kombination där kanske. Ja, så jag ser fram emot att höra hans utforskningar där eftersom att det är ett ämne som passar honom just nu i den resan han är inne i. Ja, det var veckans avsnitt det. Så hörs vi nästa vecka. Och vi hörs i kommentarsfälten såklart. Facebook, Instagram, Youtube Youtube finns det också på. Yes. Nästa vecka, hej på er. Ja, Fredrik Fölster, Atinguators. Yes. Vad mm. säger man? Ja. Det är som att äta med pappret på. <laughs> Svårsmält. Ja. Uh, alltså, jag gjorde ju, precis som sig ett litet experiment. Jag lånade Fredriks uh, Faustin phantom Faustin phantom Som är en svinbra attenuator som är då en reaktiv. Ja, precis. Och uh, vi ska säga så här. Att, analogt reaktiv. Ja, uh, precis. Vi ska säga så här att vi kommer göra ett avsnitt med dessa burkar. Så vi kommer inte gå in på historia eller vad som är vad det var. så, utan vi ska mer kommentera det här. Nej, men det som... finns så mycket mer än det här reaktiv ja. och resistiv ja. och allt kring det, så att det, det kommer ett helt avsnitt om det. Precis, det kräver mer tid. Men, men jag gjorde den här liten AB-jämförelsen, för att jag har ju då min plexikombo som jag har en master som John Olsson har byggt in på den eh, svinbra, som jag då har negligerat fram tills ganska nyligen och nu börjat använda. Den, den, den låter skitbra. Så jag tänkte att, jag menar, en mastervolym har ju, alltså, in, internet, eh, liksom... Den allmänna liksom, inställningen är ju att eh, måste bli med det. Kassa och attinjators är eh, Guds gåva till rör, rörförstärkare och gitarrister. Sorry, det var kaffekoppen. <laughs> eh, men jag, har, jag tycker inte riktigt det. Jag har liksom gått går på tvären lite eh, jag gjorde den här AB-jämförelsen med då en riktigt bra attenuator. Så det jag upplevde var att eh, jag körde på samma volym. Mm. Eh, och sen satte jag mastern, alltså mängden gain då på mastern på samma nivå. Och sen det enda jag gjorde var att sänka volymen på förstärkaren på då För att få den här gainnivån mm. och en ljudvolym som var hemmanivå, ska sägas, det här ja. hemmanivå. Och sen så när jag drog igång eh, attityden så var alltså gain volymen på samma nivå fast jag satte mastern på fullt. Vilket innebär att slutsteget gick på fullt. Ja. Och sen så bromsade jag då. Vilken stark testar det här på? Marshan. Marsan, ja. Ja. Och eh, den effekten jag fick fram med Attenuatorn var att eh, det lät lite mindre komprimerat. Det lät lite mindre bas och lite mindre skant. Det var lite mera samlat ljud. Eh, det var också lite mindre övertoner upplevdes som. Och där när jag då gör det tvärtom att köra då eh, mastervolymen på förstärkaren, alltså sänka slutsteget, slutsteget nästan inte jobbar alls, utan bara preampen. Så lät det fissligare, det lät mer, mer av allt, alltså det var mer diskant, mer bas. Kanske liksom lite mer komprimerat också. Um, så att skillnaden var att det, när man körde attinuten så lät det lite mera färdigt och lät lite mera, vad ska man säga, uh, ja, det lät, det lät liksom Rätt många sätt. Men skillnaden var väldigt, väldigt liten. Och jag kunde till och med känna att det här fisslet som inte alltid är av godo, men i det här fallet bidrar det lite grann till övertoner. Så när man sitter på låg volym hemma och kanske till delay på Så bidrog fisslet lite grann till att få fram diskanten och få upp övertonen Fizzlet låter så negativt, ja, ja, men det, förlåt det det. Men alltså den här, den, här lite, den här lite, vad ska man säga, diskanten högst upp ja, som, Frasiga, Men som, ja, ja. Jag håller med dig, jag ja, tycker mm. att det är ett jättebra ja. uttryck men. Och då ska jag säga att det här är på väldigt, väldigt låg volym Och när jag drog upp volymen lite grann Så att jag börjar få slutsticket att jobba lite grann mm. med mastern så suddas de här skillnaderna ut. Och skulle jag ha giggat med det här i en mix Så hade jag inte hört någon skillnad. Ja. Eh, det var min, det var min ja, absolut. Eh, hobby. Det, det, precis, mm. och det uppdraget du fick av Fölster innan också och testa. Mm. Eh, jag kom i kontakt med Attinuators redan då när liksom den här Marshall Attinuatorn. Powerbreak. Powerbreak, precis. Mm. Eh, och. Och har ju testat Weber, eh, airbreak, eh, ja, men Faustin, alla de här. Mm. Och några ska vi gå in på det här, vi kommer gå in på det här detaljerna, det huvudavsnittet för det här. Vi märkte det när vi började prata om det att vi måste göra det. Mm. Men, men, och du har ju varit med också de flesta gångerna vi har hållit på med det här. Och vi, det, det vi har kommit fram till, det är att så här, jag tycker att nästan alla de här funkar ganska bra när man bara tar ner lite grann. Exakt. Något hack eller två. Precis. Eh, börjar man ta ner mera, det är då liksom eh, det, då blir det inte roligt. Och jag tycker, framförallt för mig så är det oavsett om det har varit reaktiv, reaktiv är mycket, mycket bättre. Mm. Men eh, resistiva då, att, ja men det tar bort så här känslan, det blir som att spela på ett tuggummi tycker jag. Det blir mm. så här för mjukt och, och, och fräsigt. Liksom. Mm. Men också en grej som vi har pratat mycket om förut och en grej som jag har lärt mig själv. Att om man ska använda ett mm. om du är tvungen att använda ett mm. Sätt inte på förstärkaren som du brukar göra vanligt först och sen sänk. Utan mm. sänk först och yes. sen sätt på förstärkaren. Yes. För att, hör du skillnaden mellan den aktiv och inaktiv, mm. då kommer du inte vilja ha det. Man måste börja så att man vänjer öronen på rätt sätt. Nej, men alltså grejen är så att det jag tycker är, precis som du säger, det jag håller helt och hållet med. Om du har en 100 watts Marshall och ska spela live med den eller repa med den och du behöver få ner den lite grann så att det bara går att liksom finnas i samma rum, att det funkar i mixen. Ja. Då är en 188er klockren. <kör> ska du ner längre, som i mitt fall då, att man sitter på kammaren. så Det finns två stora nackdelar med 188 tycker jag. Ett är att Eh, grundgrejen, jag tycker inte det låter så pass mycket bättre. På den nivån så låter inte det så pass mycket bättre än en bra master. Mm. Lite... Du körde väl T och rätt länge? Ja, precis. Funkar skitbra, ja. just för att repa till. Ja. Eh, så att, jag tycker inte att tinnyaten är som den vanliga tinnyaten. Vi, vi ska prata mer om det på vad som finns för alternativ. Jag tycker inte det gör så mycket för ljudet. Två är ju då att Stärkan går ju på järnet när du kör en teenager Ja, det så Alltså den behöver ju inte göra det. Då. Nej, alltså, men Du men kan alltså... använda den bara att ta ner också. Exakt, men om man säger så här att du vill ha fullt slutstegsdist. Ja, ja, ja. så, så går stärken på järnet och du sliter ut stärken. Och den gamla stärk så kan bli för varm och allt vad det innebär med rör som slits och, och transporter och sånt. Sen är det här. Du har ju en stor burk med massa extra kablar du ska släpa med dig eller ha hemma. Mm. Så att för min personliga del är att jag använder faktiskt hellre en mastervolym än attenuators. Så jag kanske svär i kyrkan lite nej, nej, men min... Jag tycker också så här. Jag håller med allt det du säger. Sen är det också det här med slutstegsdist mm. på en, en förstärkare som inte har mastervolym. Mm. Typ en plexi Marshall. Mm. Alltså det är inte så angenämt när man tar ner det med en För nej. att högtalarna och volymen krävs för att det där ljudet ska låta bra. Ja. För att det låter faktiskt riktigt jävla illa, ska jag säga. Mm. Tycker, tycker jag. Det är fissligt, det är brötigt och muggigt. Och... Jo, och det är för att, för att man tror då att allt sound sitter i hur hårt högtalaren går, vilket är bara en liten del av det. Eller vad säger Hur hårt går. Ja, exakt. Ja. Och sen är jag av den tanken att jag tycker har aldrig gillat plexis eller marschas eller någon förstärkare där du drar slutsteget på järnet. Min sweet spot på en gammal förstärkare är när du får den här slutstegskompressionen. Inte att den totalt liksom går i... Nej, samma, för, jag tycker ja. inte heller om det. blir för geggigt och mog, ja, det, blir, det blir för muddigt, eller det blir för mycket bas och mm. kompression. Utan, och att den kompressionen och bas-overkillen inte hörs när du kör den på hög volym är ju för att högtalarna modererar Ja, det limmar den. ihop då. Då ja. fyller det en funktion helt ja, plötsligt. Det blir som... Ja, men exakt. Eh, och för min del så är det så här... Eh, jag, ja men på matchlessen till exempel, som, som numera är din matchless. Mm. Den har jättebra master. Mm. Men jag föredrar att spela med pedal istället på låg Det mm. mm. Tycker jag. Ja, precis. Och det har jag gjort en liten shift. Men Oavsett så tycker jag att Attinjaters har sin plats. Och jo, men alltså du använder ju Då har jag ju använt den så att jag har tagit gainen i stärken. Mm. Det är inte så du använder. Du använder ju lite crunch, men sen så kör du ju ändå pedal. Du spelar ju inte bara med det. Nej, men jag har precis köpt en förstärka som vi inte ska prata om just nu. Där jag kanske kommer ändra till att bara köra gain i stärken. Men vi får se. Jo, jo men den är ju byggd för det. Ja, exakt. De, ja. de här starkarna som vi pratar om, som vi använder. De har ju en master för att det är, vad man måste, om du ja. måste använder, mm. <laughs> förstår du vad jag menar, så mm. finns den där. Ja. Medan den som du ska prata om någon annan gång, vilken cliffhanger för? Ja. <laughs> den är ju byggd för att man, alltså, det är ju en annan konstruktion. Ja. Men det låter väldigt bra på samma sätt också. Ja, ja, ja. Men, men, men sen har man också den här funktionen med att som följs vi inne på där man använder det som en, en loadbox och kör en line ut för att kunna köra reamping och sånt. Mm, men då behöver du en cab sim efter. Tycker jag. Ja, eller alltså om man kör old school så kör du line ut från, en, du har en topp som, som du kör in i en sån här tingeter, så en line ut. Antingen sätter den på helt tyst eller så har du bara lite medhörning på den. Den line ut går ju till då, dina effekter, så att de ligger efter och sen så in en poweramp. Som går ut i högtalare. Allt naturligt går igenom effekterna till mixerbordet. mixerbordet ja. Och då måste du ha en sån högtalarsimulering. Ja. Men det, det kommer vi beröra mer. Eller måste, det måste Nej. man inte alls det. Men ja. om man vill att det ska låta bra. Ja. Det här kommer vi beröra mer i det andra avsnittet. Ja. Men, men generellt sett, Tineators, att knacka ner några DB. När man behöver det, klockrent. Och då, då kan till och med en resistiv. Alltså kan en Hot Plate eller en Power Rake funka bra. Eh, reaktiva. Jag tycker inte jag hör jättestor skillnad på reaktiva attenuators- när man bara tar ner det så att man kan ha det på hög volym. Inte fortfarande... hör, men känner. Mm. tycker jag. Ja, Kanske lite grann. Men Jag tycker fortfarande att, för då har du har så pass mycket volym fortfarande så att högtalaren komprimeras. Det bidrar på ett sätt. Men, ja. Mm, intressant. Ja. Men precis, hur använder ni era, era attenuators? Ja. Har ni samma erfarenhet som jag har, att ni kanske är lika bra med en volym eller är ni eh, så att det måste vara en jag måste ha i kompressionen. Vad mm. tycker ni? Mm. Yes. Veckans pryl. Veckans pryl. Mm. En klassiker. Oh, oh. Veckans pryl. Ja, Veckans pryl och det är jag ska, ska prata lite grann om det här och det är, Veckans pryl är då en Mytomspunnen pedal. Ett internetfenomen. Ja, faktiskt. Det är då analog man, King of Tone. K-O-T. K-O-T som man kan ja. googla på. Denna hysteri kring dem. De flesta som lyssnar på den här podden vet ju säkert vad det är. Ja. Det är liksom någonting man får vänta på väldigt, väldigt länge. Ja. Och, och det, här, det här är en pedal som jag inte har varit superintresserad av. Men så sa Följ så här, jag måste testa. Så han skickar upp den till mig. Och har provat en hel del på många olika sätt i min rigg. Och det här är, jag förstår vad folk snackar om, jag förstår varför den här har blivit väldigt hajpad. Sen att den har blivit tokhajpad och mytisk beror ju också på tillgång och efterfrågan. 100%. Därför har den... Den har ju leveranstider som är, jag tror att först väntar, väntar två och ett halvt år. Så här, va? Och nu mm. är de uppe i fyra års väntetid. Det är helt sjukt. Och de, mm. Jag vet inte vad de kostar nya, men det är väl 200-300 dollar någonstans. så nu säljs de för 800-900 000 dollar. Liksom, bara för att mm. folk som inte vill vänta. nej, inte vänta. Nej, de vill inte vänta tre år, utan de betalar man istället. Som mm. en återkoppling till det här med att det finns för mycket pengar ja. och för lite tålamod och allting sånt där i världen. Eh, men vad är då en King of Tone? Jo, den gjordes ursprungligen till en väldigt duktig gitarrist som heter Jim Wider tror jag va? Ja. Eller hur va? Jag tror att han hette Jim Wider. Det vill jag minnas ja. Ja. Och Jim Wider hade då en, en gammal Tube Screamer 808. Mm. Som han hade som han hade haft i flera år. Som han tyckte var fantastisk. Men så började kroka krokna. Mm. Så att han tog kontakt med Mike då på Analog Mike. Och de börjar rota det här om de skulle göra som en signaturpedal eller en pedal åt honom som skulle ersätta hans Tube Screamer. Mm. Och på vägen så blandar de in den här klassiska Blues Breaker-designen också. Precis, så att den har två sidor va? Yes, och den har två sidor med volym, och drive och ton. Och de här två sidorna är exakt likadana. Du har dip-switchar inuti så du kan sätta dem om du vill ha då, man säger, två clean -booster. Om du har CleanBoost in i Drive eller Drive in i CleanBoost. Och sen har du ett distläge också. Så du har tre gainlägen. Just det, men mm. också för att krångla till ännu mer så har du ju olika versioner av de här. Ja, du just kan det. high gain och low gain och röd och svart och fans, fans Ja, alltså jag, jag kan inte. Den här som jag... Fick prova, sig är ju version 4 då. Som är den med tre stycken kontroller per sida. Mm. För det fanns en enklare, de tidiga varianterna var enklare. De har funnits i olika färger och men jag tror att själva, själva kretsen är samma. Och det, har, det är tre kretsar som man kan välja mellan. Och den jag provar då, då hade du overdrive-sidan först. Den gula sidan som då går in i en clean-boost. Mm. Som skickar ut högre signal utåt, jag Just tror det. Är den röda sidan. Mm. Men här kan du alltså bolla fram och tillbaka med hur, vilken som ska gå in i vad och vilken gain-nivå. Men du har clean-boost, overdrive och dist. Så det är tre, kan man säga, tre, gain, eller tre, tre karaktärer okay. som du kan ställa med Dipswitchar. Och eh, den här pedalen, jag tycker den låter, den låter skitbra. Den har fortfarande väldigt mycket av den här mid hump karaktären som, ja. som en Tube Screamer har lite grann. Den är väldigt mjuk i sitt ljud. Det, ja, tycker jag. det, är, det är min upplevelse. Ja, alltså den, den har ju den här Honkigheten som, som, som... Mjuk vet jag inte om jag ordet skulle använda. Men, men den har den här mid-karaktären som man känner igen. Ja, men det är ingen HM2. Nej, det är det inte. Men, men den, är inte lika, den är inte lika komprimerad som en Tube Screamer Den är mycket öppnare. Ja, ja, absolut. Mycket öppnare och mycket mer dynamisk upplevelse ja. som. Eh, men jag hör att det är en Tube Screamer-kille i grund och botten mm. som, som har velat ha den här pedalen. Och det är väl lite grann där som jag, eh, därför jag inte varit intresserad av provande för att jag inte är inte en tubskrimmarkille. Men den här pedalen gör saker och ting som jag tycker är unikt. Dels har den här interaktionen med de olika sidorna och mm. hur du jobbar med dem. Eh, men också att den är väldigt dynamisk och den har ett väldigt cool, en väldigt cool topp. Mm. Den är väldigt öppen och väldigt... Men det är väl analog med signi, säger man Ja, eller signatur. Eller, signatur ja. Ja, ja, precis. Mm. Eh, nej, visst är det så. och, och Det låter inte Bluesbreaker och det låter inte Tube Screamer, men man hör influenserna. så att säga. Ja. Men han har lyckats göra något helt eget, vilket är ett signum för, för mm. analog Mike. Han lyckas alltid göra saker och ting han inspireras av bättre. Mm. Det det som. Så att jag testar den här och satte den gentemot min Nordland ODRC, då, som är då en Nobels-krets. Mm. Och de är väldigt olika. Mm. Alltså, Nobelsen är, kan säga, skopad, men den är rakare. Medan då drar man igång King of Tonen så får man den här uh, mid-punchen. Och jag kunde inte riktigt för mitt liv säga att ja, ja, det här är mycket bättre än andra. Utan det var snarare så att de kompletterade varandra jättebra. Ja. Men, men just det här när man drar ner volymen på en King of Torn, man Mycket av det här sparklet behålls. Och mycket av det här, det finns ett skimmer i den som jag tycker är väldigt cool. Men nu var det ganska länge, nej det var inte alls länge sedan jag testade en sån där. Men, men det har att göra med också vilken rigg och sådär såklart. Ja, absolut. Men jag, det, det är ingen rå pedal. Den kan bli rå. Ja, jag det, upplevde inte jag att, mm. det det är inte det jag tänker Jag tänker mm. mer på lite mer tillrättalagda, eh, inte slicka ljud, men förstår du? Ja, Dynamiskt, jag... men ändå mot liksom den genren, eh, tänker jag. Ja. alltså I min värld, när, om, om någon skulle säga att ah, jag, jag vill ha liksom lite så här John Mayer-soundet, liksom ah, mm. ja, men gott. Ja, jag kan hålla med till viss del, men det beror lite grann på vad du har för starkare. Grejen är att det här är ju en, en pedal som, som, precis som en skriver, älskar blackface-stärkare. Ja. Och Fender-stärkare men lite skopad mid kan man säga. Precis. Och det roliga är att den här testar jag i min Marshall och Matchless. Mm. Som är egentligen den antitesen på... Alltså där har du en, mm. inte en mid-hump, men den har mycket tydliga midrange Och mycket en annan topp än vad ja. en blackface har. Och där blir den ganska råd därför att det blir lite midrange på midrange. Men kör den här i Lux deluxe. Ja. Då får jag om en... Ja, men precis. Och, eh, om man aldrig hört en sån här så kan man ju gå och titta på Death Pedal Show. Jag menar, den är, mm. Det är ju ena mick där, hans favorit kan man säga. Att, och han är ju Tube Screamer-klon-kille. Mm. Mm. Så det är ju de dom domänerna, ja. lite grann. Men med mera game-möjligheter. Och deras DM-drive, DM mm. jag vet inte hur jättemycket den skiljer sig mot Kotten. Nej, nej, men har inte den också Kotten som en sån här... Go-to-pedal. Jo, men jag tror inte mm. han har den på sitt bord. Ja, det är möjligt. Nej, jag vet inte, mm. Han har ju så många bord. Men, men, mm. eh, men det är en, ja, det är ju en, en branschstandard nästan. Har blivit. Ja. Om man säger så, så summerar det hela. Jag skulle väldigt gärna ha en kort. Ja. Absolut. För att den, är, den, den låter på ett sätt och beter sig på ett sätt som jag inte riktigt har någon overdrive som gör. Men skulle den sitta på ditt bord? Det vet jag inte riktigt. Men jag skulle framförallt inte vänta tre år. Och jag skulle framförallt inte betala 8000. Om jag inte vill vänta. Nej. Så att den har tyvärr diskvalificerat sig <laughs> från början. Därför att skulle jag hitta en begagnad så kostar den 8000 spänn eller 9000 spänn. Och skulle jag vänta skulle jag vänta tre år. Och så bra. Den är kanon. Jag skulle väldigt gärna, väldigt gärna vilja använda den. Men den, det är inte värt det för mig på så sätt. Nej. Nu har inte jag AB-testat. Mm. Men bara så här, i, min, i min hjärna. Så mm. skulle jag ju... Hellre köpa en Dualist. Mm. Och det är, det, då är du inne på det här Blues grejen Men faktum är att... Kotten mm. kot låter. Mm. Ja. Men Kotten låter inte som en Dualist. Den Nej, låter jag vet. Men, inte, men, den den den, men jag, att jag en... tycker att Dualisten är råare. Ja. Och jag gillar den här lite mer... Men man kan ju helt enkelt säga så här att, att den gör saker ting som ingen annan gör. Och ja. vill man ha det så finns det inte någonting annat som gör det. Och då kanske den är värt spänn. Eller den kanske är värt tre år och väntetid. Och så kan man också mm. köpa ena sidan bara som heter Prince då. Just det. Prince of Tone. Prince of Tone. Uh, och det kan man också titta på det på när de uh, jämför med. Men med in, liksom, för att de är kanske lättare att få tag på, tror jag. Jag är inte inne i den där nah, Nej, jag, jag kan inte heller. Men de testar två sådana istället för en. Och uh, jämför liksom. Uh. Så analog man, king of tone. Mycket cool pedal. Måste jag säga. Mm, mm. Verkligen. Uh, dela, dela, vi vet att det är väldigt många av er som lyssnar som har de här. <laughs> <laughs> Vad är er erfarenhet av detta? Liksom, och var det värt det? Ja. Uh. Liksom. Ja. Och er, vilken köplats som... har ni? <laughs> Hör av er i sociala medier. Ja. Mm. Har vi inte på återseende? Nej men gött? du förresten. Ja. Eh, tisdag idag. I helgen är det mässa i Göteborg. Är det så? Ja, då är... oh. tjata om det igen. Men vi ses i Göteborg, ni som kommer. Ja, eh. det händer i Göteborg. Japp, Japp. hej, hej då.